För ungefär 12 000 år sedan började istäcket dra sig undan från Nord- och Sydeuropa och mänskligt liv blev möjligt på dessa platser. I Estland har man funnit arkeologiska bevis att människor varit bosatta här för 8 000 år sedan. I slutet av järnåldern, ungefär för 1000 år sedan, gav sig nordiska sjökrigare ut på vikingatåg runt Europas kuster samt österut. Även Estlands kuster drabbades av deras härjnings- och plundringståg. Efter vikingatiden tillhör Estland tyskarna. Dessa trycker ner bondefolket. Makten finns hos adeln och den katolska kyrkan. Under flera hundra år upplever Estland krig och delas upp under olika herrar. I slutet av 1500-talet tillfaller Estland Sverige, vars stormaktstid nu börjar. Under några tiotal år under Gustav II Adolf har Estland fred. Gustav II Adolf, som grundat universitetet i Tartu 1632, dör samma år i slaget vid Lützen. Och hans efterträdare blir drottning Kristina, som hamnar i gräl med Ryssland om hur Polen ska delas. Striderna går över universitetsstaden Tartu och Tartu faller i ryssarnas händer. Under ett 40-tal år råder relativt lugn i Estland efter det att Sverige slutit fred med Ryssland. Så småningom faller det svenska Östersjöväldet och Estland kommer åter i ryssarnas händer. Sedan Karl XII förlorat i slaget vid Poltava 1709 blir tsar Peter den tredje herre över Estland. Under 1800-talet utvecklas kulturen i Estland. Många tidningar samt kända författare ser dagens ljus. Även eposet Kalevipoik skapas efter modell från Finlands Kalevala. Esterna håller sin första sångfestival i Tartu 1869. I Ryssland började det svältande folket samt studenterna att göra uppror. Man ville avskaffa enväldet och ge makten till en folkvald riksdag. Den ryska revolutionen startar. 1905 hade tankarna spridit sig till Estlands bönder. 1918 under första världskriget blir Estland äntligen fritt och bygger upp en välmående och kulturellt högstående stat. När andra världskriget börjar faller dock Estland återigen i främmande makts ägo. Först tyskar, sedan ryssar. I slutet av 1980-talet kommer Gorbachev till makten i Sovjetunionen och uppmanar till glasnost och perestrojka. I sångfestivalen sommaren 1990 kunde esterna återigen få se sin flagga, den blåsvartvita tricoloren, vaja fritt i Estland. Under någon vecka sommaren 1991 samlades det estniska folket vid Tompia, en medeltida fästningsborg. Man barrikaderade gator och torg för att skydda den nya estniska regeringen som har sitt säte på Tompia. Den sovjetiska militären gjorde dock tama försök att återta makten. Efter några veckors oroligheter utropades Estland till en fristat i augusti 1991.
Vi är elever och går i årskurs 8 i Pelgulinaskolan i Tallinn. Det här är vår konstsal. Och det här är vår bildlärare Jyri Mäe. Vi håller nu på att rita bakgrundsbilder till en film som heter Historien om Jan. Den ska handla om svensktiden i Estland. Stadsvyerna som behövdes för filmen kunde vi fånga i Tallinn. Det var en alldeles ny erfarenhet att få de tecknade figurerna och bilderna att röra sig. Detta krävde en ängels tålamod och en juvelares precision. Och ändå lyckades vi inte riktigt vid de första försöken. Den riktiga filmen kom till först på klippbordet. Där förstod vi också att det är betydligt svårare att göra en liten tecknad film än vi någonsin trott. Estland har genom tiderna varit en god bit både för sina grannar och för avlägsna makter. Så började även 1600-talet för Estland med häftiga strider där polska, svenska och ryska trupper försökte göra sin rätt gällande. Även estniska bönder rekryterades till soldater. Vår historia berättar just om en sådan duktig man. Han hette Jan. Efter flera års strider fick den svenska kungen makten över Estland. Våran Jan lyckades inte särskilt bra på slagsfältet. Den besegrade lämnar scenen. Segraren tar sin plats på tronen. Den här gången är det den svenska kungen Gustav II Adolf. Den goda svensktiden som den kallas i folkmun tar sin början. Den här gången hade jag en tur. Skogsfadern är den mest kände helaren i trakten.
återseendets glädje är stor. Redan nästa dag vigdes det i kyrkan. Prästen hade tyvärr inte tid att följa med till bröllopsfesten. Det blev ödesdigert för honom. På Jans gård var bröllopet i full gång. Samtidigt var den svenska kungen i Estland och glammet från bröllopsfesten nådde kungens öron. Som den sympatiska person han var fann han det naturligt att gå och gratulera brudparet. Till allas glädje gav han Jan även några guldmynt. Männen funderade över vad som hade hänt med prästen. Rykten om olyckan nådde Jan. Han skyndade sig att hämta skogsfadern. Tyvärr var det redan för sent. Ormgiftet hade gjort sitt. Skogsfadern fick skulden för det som hänt. Han blev anklagad för trolldom, vänskap med det onda och många andra synder. Som straff skulle han brännas på bål. Jan hade inte glömt sin vän. För pengar kan man få allt. I utbyte mot några guldmynt kunde Jan befria skogsfadern och ersätta honom med en halmdocka. Stadsborna samlades nyfikna för att se på avrättningen. Samtidigt hände det även andra spännande saker i Tallinn. Så invigdes Gustav Valdas gymnasium. Jan och skogsfadern försökte fly från staden genom sidogränder. Tack vare folkvimlet lyckades Jan och skogsfadern oförmärkt fly.
Vid godsets fält blev Jan ertrappad av sin tillsynsman. Denne skällde ut Jan för att han drev runt och inte arbetade och skickade Jan till godset för att få spöstraff. Och igen kom Jan undan tack vare sina pengar. Aj, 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 aj. Godsherren lyssnade förnöjt hur Jan skrek. Aj, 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 aj. Haltande lämnade Jan inför allas ögon godset. Först när han var i skydd av fälten hoppade han av glädje och gick på lätta ben hemåt.